Kuppen går i händerna på Västerås som inte kan hålla den, och returen landar vart då hos Lindqvist. Returen, Runbom täcks undan. Så nära undan den bollen, vart landar den till slut? Här då, Kevin Runbom avslutar. Och det är en fin räddning av Västerdal. Returen, bollen fortfarande i spel. Kommer ett avslut här? Nej, det gör det inte. Skottförsök, Runbom i mål! Kevin Runbom gör 1-0 för Nesch. Vilka så hörnläggare, Runbom. Skottet i mål, det är 2-0 Nesjö. Friläge och 3-0. Det är 3-0 Nesjö. Alltså, väljer att lita på honom. Och möjligheten här istället. In i straffområdet, avslutsläget. Och det är 4-0. Rydegren. Ut till höger. Linus Doktare. Här då. Gustav Mattsson. Kommer in mot mål. Mattsson. Stormen ger med ännu en fin räddning. Rakt in i banan. Farligt här. Gustafsson Thulin med lyftet mot Jönsson som får med sig den väl. Och det är straff. Det är straff för Nesjö mot sin gamla lagkompis Simon Westerdahl. Jönsson i mål. Det är 5-0 till Nesjö. Fortsätter att ha förtvivlat svårt att skapa kvalitativa målchanser i den här matchen. Och så är det en jätteindianare och sen så är det jätteläge. Det kommer ingen där. Här då kanske istället Rydegren testar. Och det blir hörna av det där. Runbom inslaget. Thulin. Och den där är nära. Jag tror den går i stolpen till och med. Lisell. Doktor Lisell. Det är avvaktande utvisning. Och det är straff. Katrin Holm. Det är utvisning också i straffsituationen. Doktare för reducering. I mål. Linus Doktare reducerar till 5-1. Här har kanske Gustav Doktare. Får ner den bollen. Inspelet. Farligt. Delning. Lyft mot Jönsson som kan göra 6-1. Drygt 5 minuter kvar av ordinarie matchtid. När Patrik Gustafsson Thulin tar emot den bollen och sätter 7-1. Ny flipp i djupet mot Lycksäter som får ner den bollen. Erik Lycksäter kan utmana, kan kliva in, kan göra vad då han spelar. Och då sitter 8-1. Sändningen presenteras av